Hej, mitt namn är Paloma Madrid och om det var upp till mig att bestämma hur scenkonst skulle se ut så hade jag börjat med att se över den geografiska uppdelningen och tillgängligheten. För jag tror att man skulle tjäna mycket på att göra scenkonst mycket mer tillgängligt geografiskt och demografiskt. Och att storleken på utrymmet och plattformen inte behöver vara lika stor utan kan vara kopplat till storleken av de som kommer utöva där. Är det 100 personer som kommer få tillgång till lokalen eller till platsen eller till materialet, till verktyget? Eller är det 50 eller 10 personer? För jag tror att anledningen till att det borde vara mer tillgängligt är för att jag tror att konst är en ständig projektion och ständigt rusjagande av att vilja förstå och att vilja att andra ska förstå en och det man har att säga. Och att man sedan kan använda de här utrymmena små som stora för att göra det vardagligt, prestigelöst och för att då sedan kunna berätta om sina barndomstrauman eller jobba med de fina minnen man har och som ett verktyg för barn, ungdomar och vuxna för att utveckla sig själva. För vi alla är en del av varandras berättelse oavsett om vi vill det eller inte. För oavsett om jag är på andra sidan av jorden eller bredvid dig eller är din bästa vän så går vi alla nästan genom liknande saker som landar i samma känsla. Och sen skalan av det kan vara olika men att det finns ett mänskligt behov och mänskligt nervsystem för hur vi reagerar och hur vi mår och att det kan vara utgångspunkten för det hela, för hela scenkonsten istället för att det är ramarna de får utöva, det här ska vi uppnå utan ha det mänskliga tillvaron, det mänskliga existensen som en utgångspunkt, göra det mer tillgängligt för att i de här utrymmena kunna jobba med sina berättelser, sina historier, för alla har något att berätta och att man försöker utgå ifrån att den personen har sett, hört, känt något som jag inte har gjort eller som jag har gjort men på ett annorlunda sätt och att det blir ett möte av att förstå och lyssna.